Vaknar fortfarande med spänningshuvudvärk. Det ligger som ett band över pannan så här, så mår jag jätteilla. Och jag härrör ju det till att jag har kaffeuppehåll, fastar, kaffefasta. Har haft min utbildningstimme nu som jag har första timmen på vakna timmen på dygnet. Har bloggat lite, kollat lite Petra Mede-klipp och tagit en liten kort lektion i engelska. Och nu ska jag gå upp och då blir det ju att städa något moment av lägenheten, Frulle, och sen jobb.